Precis som för en vecka sedan är det nu dags för mig att utse en förstekämpe. I morse så fick vi ett brev där det stod att killar och tjejer kan utse varandra till motståndare. Men det har inte haft någon inverkan på mitt val. Hela veckan har jag varit säker på vem jag ska välja. Den jag utser till förstekämpe det är Sylvia. Yes. Samma smiley. Vad ska jag säga? Toppen. Förra veckan. Känns det lugnt? Jag visste ju att det skulle bli jag, så att det är väl klart det känns lugnt. Mm. Så att det är helt okej. Okay. Absolut. Intressant. Ska vi byta samtalsämne? Känns det jobbigt? Prata om uppdraget. Ska vi ta över lite? Nej, det känns inte jobbigt, men det känns att man kan liksom ta på stämningen. Ja, och det är skönt med tystnad också. Just nu så ser jag mig själv som den sjuka hönan i hönsgården som alla pickar på. Dock så kommer jag att göra någonting helt annorlunda än vad en höna skulle göra, och det är att resa mig upp och stå ännu starkare. Jag är mentalt förberedd, så att bring it on.